Det som fortfarande ibland bekymrar mig, det är väl det. Jag vet, Antonioni sa vid något tillfälle någonting väldigt bra. Han sa det att film är ett märkvärdigt medium på det sättet att har man någonting att säga så kan man säga det med film egentligen, och man kan vara hur klantig som helst. Klantig kanske han inte sa, men du förstår vad jag menar. Mm. Och han var ju inte någon tekniker, Antonioni, det ska Gud veta. Men han fick ju saker och ting sagda. Han har i alla fall gjort 2 mästerverk, Blå upp och La Notte. Men nu tycker jag det att de här nu som kommer, de är så otroligt skickliga, de här unga regissörerna som kommer. De kan hela jobbet, men det är inte så ofta som de har någonting riktigt att säga. Och bio, det har jag. Jag ser bio 5 dagar i veckan. Och klockan 3 på eftermiddagen så går jag på bio. Och svensk film har fått väldiga vitalitet och krafttillskott från andra håll.